Tack Elsa Widding för allt jobb du gör och hej då, nu går jag. Nej, men jag vill anmäla honom för att han hade dålig tjänstutövning, för han måste ju få ner en gammal pensionär på golvet. Follow me. Ja, Ulf, då var den här förhandlingen avslutad. Hur känns det nu efter att allting är avklarat? Ja, det är ju seger. Alltså, jag tror jag kommer komma ganska lindigt undan med ungefär runt 100 000 i böter. Tror jag. Nej, jag vet inte, men det känns bra. Du tog alltid med en klackspark och så. Du kändes väldigt trygg i dig själv när du pratade. Ja. Extremt trygg i mig själv. Ja. Riksdagen och regeringen, de husen har ju vi betalt. Och deras löner betalar ju vi. Så att, ja, är de anständiga så kommer de att skriva... Det här avskrivs, såklart. Mm. Men för 100 spänn i timmen så vet man inte. Domaren tycker jag är fantastisk, charmig dag. Åklagaren, ja, hennes jobb, jag var åklagare, var trist och sur och jobbig. Men hon var också säkert en snäll tjej hemma. Mm. Men för 100 spänn i timmen. Och du yrkade själv på att du skulle dömas till fängelse när maxstraffet är dagsböter? Jag fick inte det. Det är jag lite besviken på faktiskt. Mm. Men diskussionen handlade också om huruvida förhandlingen, eller alltså ärendet eller förrättningen var avslutad när du ropade tack Elsa Widding. Mm-hmm. Borde inte då, alltså talmannen varit med som vittne då för att ta ställning till den bedömningen? Det tycker man ju, men det finns ju på film. Och de spelar upp filmen 2 gånger också här inne. Jag har ju filmen själv, man hör klart och tydligt han säger, och där är förhandlingen och dialogen avslutad. Och sen så, debatten sen. Och sen klappar han till klubban och då ställer han upp och säger det. Mm. Så att nej, det jag skötte det nog efter bra principer tycker jag. Tror du att du kommer bli dömd eller att du kommer bli friad? Blir jag friad? Det har ju, det är en bra grej, va? Blir jag dömd så kan du säga att det är nästan ännu bättre, va? För jag vill ju påvisa att vi lever i ett samhälle som har ballat ur, kan man säga. Och det här är en urballning. Och det är inte att de dömer mig sådär, utan det är att man satsar pengar på en kille som säger tack Elsa Widding för allt du gör för oss. Det tycker jag är att har man fel spelregler i samhället, då har man ett system som inte fungerar. Och då bör man göra om det och kanske till och med låta folket i framtiden få ta de stora besluten. För det känns som att politikernas system som de har satt igång, det funkar inte. Det står jag för. Mm. Jo, angående det här åtalet, att jag tror att vi alla blev ganska förvånade över att det var ju inte någon som stod i talarstolen, det var ingen i kammaren. Och jag var på väg tillbaka till min plats och då sa Ulf heja Elsa, och så sa han en mening till, jag minns inte exakt vad det var, men jag tror det var tack för allt du gör, tack för allt du gör, någonting sånt. Och det är klart att man får inte, det finns ju en regel att man inte får störa, men han störde ju i och för sig inte, men man kanske inte ens får säga någonting när man sitter där uppe, och det är klart att då är det motiverat med en tillsägelse. Vi har ju haft de som verkligen har stört och stått uppe på den här balkongen och skrikit ut, och det är ju verkligen att störa. Så att man kan ju tycka då rent spontant att det är väldigt oproportionerligt, och jag har inte alls följt det här. Jag vet inte riktigt vad det är han har ställt till med. Vad är det man menar var så allvarligt? Jag trodde mest att det här skulle ses som en regel och att man får en tillsägelse. Det skulle vara proportionerligt, men som sagt, jag har inte följt caset. Men man får ju då bara hoppas att om det är någon som hade sagt heja Uffe, att det blir samma påföljd. Det är väl egentligen det då, att man måste ha samma regler för alla. Om man stör när det gäller en riksdagsledamot som heter Elsa, ska ju vara samma då som om det är någon som heter Magdalena Andersson. Mm. Så jag tycker bara att jag vill inte uttala mig, för att jag vet inte hur reglerna ser ut, men jag tycker ju att det känns väldigt märkligt eftersom han inte faktiskt störde någonting. Det gjorde han ju inte, eftersom vi hade ju avslutat debatten och det var ingen pågående debatt och det var helt tomt i kammaren. Så att det är bara väldigt märkligt. Mm. Ja, nej, men tack så mycket Elsa.